Jesper! Kom igen!
Jag vet hur snyggt det är. Thank you.
Daniel! Killar, de ska inte stå och hålla i bollen. Press på nu! Hjälp varandra, säger du, ska pressa händer, backa! Så ja, killar, bra! Handen!
sett 200. Okej. Okay. Det är nog min sambo och jag är på en bit, ett par kilometer därifrån. Brynfjorden. Ja. Ja, då är det hon som har plantat sig. Ja, jag ska ringa och kolla. Ja, fint. Tack. Hej. Ja, men larmen gick, jag vet inte vad jag håller på med. Ja, han drog på larmen. De ringer. Ja, men det är återkallat. Nej. Thank you.
ska spela med. Jag tycker att det är lite obehagligt. Ja, det är det. Upp, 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 upp.
Oh,
inte Oskar Albert som fick det här. Andra! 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 And
Det blir lite kyligt med sol. Ja, sånt jag gillar. Action! Thank you.
där och så. Fin blå tv. Go!
Yeah.
Tillbaka en 10 meter då. Men! 20 meter spärr. Thank you.
Måste våga ut på. Ja. Kan man ju säga att det är så mycket framåt alltså.
är så jävla dåligt. Jo, men då börjar vi ha en massa. Det är inte bara att hänga. Det är bara att hänga. Thank you.
Thank you.